Tack, fru talman. Få har missat situationen i Belarus och hur fredliga demonstranter blir brutalt nedslagna av den sittande regimen. Få har missat att läsa om de klorgasattacker mot politiska fångar som sker i Belarus. Samtidigt så har Exportkreditnämnden valt att teckna ett miljardavtal med statliga bolag i det här landet. Och situationen är som bekant ingenting nytt. Men nu har man då backat från det här mot bakgrund av vad man kallar för nya omständigheter, nya uppgifter om situationen där. Men situationen är ju på intet sätt nytt. Den kanske är tydligare än tidigare, men den är inte ny. Så mot bakgrund av det så skulle jag vilja ställa frågan till statsrådet Hallberg. Vad är det för nya uppgifter som har framkommit som gör att man fattar ett annorlunda beslut? Och hur kan man försvara att man gör affärer, miljardaffärer med den här regimen? Tack. Tack för det, statsrådet Anna Hallberg. Varsågod. Tack, fru talman, och tack Markus Wiechel för en högaktuell fråga. Det här, jag måste korrigera dock lite. Det är så att Exportkreditnämnden fattade ett beslut om en villkorad offert på en garanti i augusti, det vill säga några veckor efter valet i Belarus, att villkora en offert till vad gäller exportkreditgarantier. Den var villkorad därför att man först behövde genomföra en analys och se huruvida man kunde få svar på de otroligt strikta krav vi från regeringens sida har ställt på myndigheten vad gäller mänskliga rättigheter, inte minst arbetstagares rättigheter, miljö och så vidare. Och de svaren har man ju fortfarande inte fått. Jag kan inte gå in och kommentera det enskilda ärendet, men jag vill ändå tala om hur processen ser ut. Vad gäller just situationen i Belarus så finns det ju ingen tvekan om, hoppas jag, någonstans, inte heller i den här kammaren, hur regeringen har varit oerhört kritisk till och bekymrad över det förfuskade valet, repressionerna och bristen på mänskliga rättigheter. Och där är vi kristallklara. Och samtidigt har vi mycket högt ställda krav på våra myndigheter om man ska bidra till att affärer görs med civila produkter. Tack så mycket för det. Och där...